Hej allihopa! Idag så har vi precis bestämt oss nu på morgonen här. Det är ju lov, så vi ska hålla på att packa bara kläder. Det roliga är ju när man håller på att packa sådana här grejer är ju att man typ känns som att man inte blir färdig. Vi brukar packa varsin väska så de får börja ha koll på allting själva liksom. Så här är hennes väska, Villens väska, Isabels grej är blöjor. Och så har vi sådana här mats och ja, men liksom sådana grejer. Och sen här så har vi gemensamma påsen. Det är liksom helt sjukt, ni ser hur stor den är. Och liksom vi ska bara vara iväg och bada. Här har vi en trött tjej, hon somnar nog nu. Ska vi bada? Oj, nämen. Så då är vi hemma igen från badhuset. Man är ganska slut, jag tror att vi har varit där typ 4 timmar eller någonting. Det jag inte tänkte på nu var att jag ska köra en liten house tour och det är ganska mörkt. Men vi testar i alla fall. Jag kommer dela upp det, så idag kommer jag visa Henry Willems sovrum och Isabels rum. Och nästa vecka ska ni få se deras lekrum. Jag är ju pedagog i grund och botten. Så jag tänker ofta väldigt pedagogiskt när det gäller framförallt deras lekrum. Jag tänkte att nästa vecka ska berätta lite mer om lite hur man kan tänka för barnens skull i pedagogiskt syfte när man inreder barnrum. För det går faktiskt att göra det också. Många säger typ att ja, men ska det bara vara fint, ska man inte leka i det. Och självklart ska man göra det, annars är det inga barnrum liksom. Och då kanske man kan få lite tips i nästa avsnitt om just hur man, ja, tänker med pedagogiskt synvinkel för barnen då. Men jag ska börja med Henriks rum. Jag menade självklart att du skulle börja med Henry Willems rum. Sovrum då. Och så här ser det ut. Här inne kallar jag det att man har det lite lugna rummet. Eftersom att det är sovrum. Eller som ett lugna rummet. Ja, typ. Vad brukar man göra här inne då? Här har vi spel. Spel och ni pusslar ju nu. TV-spel. Soffa. Och Isabella håller på att soffa. TV och lite böcker. Och gossingen. Mm. Det är väl lite ur den pedagogiska vinkeln som jag ska prata lite mer om i nästa avsnitt. Att hur det faktiskt, hur jag har delat upp det och varför jag väljer att bara ha vissa saker i ett rum och sådär. Vi kan visa rummet i alla fall. Här har vi satt lite tavlor och vi har tagit upp färgen. Den heter, jag var sugen på petroleum. Men vi valde att ta lite ur tavlorna istället. Så det är lite ur de här vackra tavlorna. Det är inte så mycket pynt och sånt här inne. Jag har valt att sätta upp lite sammetsgardiner och lite sådana tyllgardiner för att få upp ljuset. För det är ganska mörkt här inne. Och sammet gör att det blir ganska mjukt och lugnt, tycker jag. Här har jag valt att ha väldigt få saker. Av den anledningen är att Wilhelm är dammallergiker och kvalstallergisk. Så här inne måste vi städa ungefär en gång om dagen. Så det är därför det ser ut så här. Vi byter lakan 2 gånger i veckan. Man får bara ha 3 gosedjur i sängen. Alltså massa sådana här grejer. Så därav den här förvaringen. Det finns inte så mycket i det här rummet. Och det är av anledning för Willems skull. Och det kan se lite tråkigt ut det här rummet. Av den anledningen att man ska ha så lite saker som möjligt. Men det funkar och det känns precis som att det är barnen som efterkräver lite mer. Så ser det ut här. Och jag har valt att ställa in vuxensängar till barnen för att jag tänker att det, nu är de så pass stora så nu ska de ha vuxensängar i slutändan och då kan de växa med dem istället för att köpa juniorsängar till dem. Så, då ska ni få se Isabels rum. Hej! Hej! Det är ju ett barnrum. Isabelle är ju inte mer än 8 månader så vi har väl inrett det för att hon ska kunna ha lite mer när hon blir framåt 1,5. Här har vi en liten läshörna. Där vi kanske inte sitter, hon läser ju självklart inte själv, men vi kan sitta här och plocka en bok. Här på golvet har vi tänkt, vi hade lite mjukare innan, så vi ska ha något mjukare där. Hon har ett bollhav också som hon älskar, fast inte nu. Det roliga är att Willem och Henrik sitter lika mycket i det bollhavet tillsammans med henne och utan henne. Här är hennes säng, där vilar hon, för hon sover ner hos oss, så denna har hon mest när hon vilar nu. Men hon har ju sovit i den hela tiden när hon var bebis. Så en liten nattlampa. Så. Här har vi en ruschkana och en liten mjuk matta. Här inne har vi också valt att ta upp mycket textiler. Och kommer ha ännu mer textil i rummet, vilket jag älskar. Det jag älskar mest med det här rummet är faktiskt hennes garderob. Och det här då liksom tänker jag att den kan hon ha även när hon är 15 år. Nu vet jag att inte jag kommer ha när hon är 15. Kanske. Men
Det kanske jag har. Eller så kanske jag sätter den någon annanstans i vårt hem. Så ser det ut här. Den här mattan är så himla mysig. Och ligga på och gosa. Och så kan man åka liksom ruskana då. Så. Då har ni fått se Henry och Willems barnrum. Eller rättare sagt deras sovrum. Och jag har visat er Isabels rum. Jag älskar ju det här med att dela upp rum. För att Henry och Willem har själva valt att sova i ett rum. Och ha ett lekrum då. Det tycker jag är ganska mysigt. Och det är väldigt mysigt ur den pedagogiska synvinkeln. Som jag tänkte att jag pratar lite mer om nästa vecka. Och varför vi faktiskt har valt att göra det så här. Att vi kanske har då det lugna rummet. Eller tysta rummet. Eller vad man säger. Sovrummet självklart då. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att se de här två rummen. Det blir ganska mycket prat under de här rummen. Så därför så blir det att jag kan inte visa i hela huset. För då hade ni tröttnat. Så nästa vecka så kanske jag visar lekrummet. Och då kanske jag faktiskt visar hela huset. För det andra delen liksom. Den är bara att se. Det har vi inte tänkt ut något pedagogiskt syfte faktiskt. Tusen tack för att ni tittade. Och då ska vi se om det är någon som vill komma och säga hej då. Hej då. Hej då. Vi ses nästa vecka. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och hej då. Trycka tummen upp. Hej då. Jag fick inte vinka hej då.